hans åbän. Han har just vaknat. Ja, snart ska han gå till daghemmet. Är du färdig? Ropar hans pappa ifrån köket. Bara tröjan kvar, säger Alfons och tar tröjan från stolen. Oj, där låg Lisas tröja med. Lisa är Alfons docka. Hon ska också klä sig, såklart. Alfons, kommer du? Ja, jag ska bara klä på Lisa först, säger Alfons. Sen sätter han Lisa i leksaksskåpet. Oj, där var ju däcket till Mercedesen som han har letat efter så länge. Ja, det är jobbigt att sätta på däck. Alfons måste pilla en lång stund. Alfons, lockar du mycket? Ja, pappa, jag kommer. Jag ska bara parkera Mercan. Alfons kliver upp och ställer bilen i bokhyllan. Och där ligger förresten den nya djurboken. Om man skulle titta lite på ormarna bara. Boken är sönder där. En reva precis tvärs över ormen. Fast jag pappa inte upptäckte. Så nu tar Alfons fram tejp och den trubbiga saxen för att laga boken. Alfons! Vad sysslar du med? Där ska bondgröten kalla. Jag kommer! Jag ska bara laga en grej först. Alfons skyndar sig. Så han trasslar in sig i tejpen. Oj, oj, oj. Ja, fast sen kommer han loss. Och boksidan blir hel och fin igen. Men, vad var det mer han skulle? Jo, han tänker överraska pappa. Han ska hämta tidningen. Då blir pappa glad. Alfons, kom genast. Klockan är snart 7. Ja, jag ska bara. Inga mer ska vara, utan kom genast nu. Men Alfons kommer inte. För han smyger ut i hallen och hämtar tidningen från brevlådan i dörren. Och så går han mot köket. Åh, det är en stor bild på en brand. Utan på tidningen. Man ser en brandman mitt i ett rökmål. Alfons stannar och tittar på bilden. Jag ska också bli brandman när jag blir stor. Ja, just det. Och då ska han inte vara rädd alls. Alfons! För sista gången kom genast och ät! Ja, visst, jag kommer. Jag ska bara... Ska vara och ska vara. Jag blir galen på när de ska vara. Kom nu för 17 gubbar! Och nu kommer Alfons. Är det tidningen, pappa? Tack. Tänk att du kommer ihåg att överraska mig idag också. Jag var sitt. Här har du din grön. Varsågod. Alfons leker att gröten är land och mjölken är ett hav. Och lingonen är båtar. Det ska vara jättemånga båtar. Alfons vill ta mera lingonbåtar från burken. Lek inte med maten, säger pappa, där han sitter bakom tidningen. Ja, men pappa, jag ska bara ta mera påsar. Ja, bara ska. Tänk om du kunde raska på istället. Alfons kan raska på.
Medan pappan läser i tidningen så skyndar han sig och hinner en massa. Han äter upp i ett nafs och bär tallriken till diskbänken och torkar nosen och borstar tänderna och går och packar dagispåsen och hämtar jackan i hallen. Och just då slår klockan 7. Det är dags att gå. Jag är färdig. Alfons står påklädd i hallen. Pappa, jag är färdig. Och klockan slog. Men pappa kommer inte. Vad tyst det. Tänk om pappa redan har gått. Utan att vänta på mig. Alfons börjar leta efter pappa. Pappan är inte i sovrummet. Och inte i badrummet. Och inte i vardagsrummet heller. Vad kan han vara? Jo, i köket. Där sitter han. Och läser i tidningen fortfarande. Pappa! Jag kommer. Jag ska bara läsa färdigt tidningen. Nu sa du det själv också. Va? Vilken? Vadå? Ska bara, sa du. Jag blir galen. Jämt ska du bara. Kom så går vi, pappa. Jag tyckte pappa var skojigt. Visst, vi ska gå. Vi ska bara. Men då bara? Bara skratta färdigt först. Bara.